Okej. Först och främst, kolla på det här. Det ser ut som Sverige. Kolla på de här. Tror mig. Ja. Jag vet. Oj, förlåt. Sorry. På det här, postlådorna, brevlådorna, fucking det här huset här. Det är så här. Det är Sverige. Det känns som att vi går i Sverige. Och så får man inte glömma lite snö på sidan här och där. Lekparken! Kolla på sand! Såna här köptunnor. Ja, fy fan. Coop! Fan vad bra, det var en Coop! Mannen! Ortens åkeri! Orten! GB-glass! GG! Så kolla på alla produkter. Oh my god! Nej! Nej! Det är Digestivikex. Vi har fuck. Han ska vara för skitgoda. Tick, eller vad de heter, tuck. Ja, tuck. Fuck. Ja, där, kolla reklamerna. Va? Kaviar, såklart. Alltså det här. Nej, det var ravioli, mannen. Fucking ravioli, mannen. Det var Coca-Cola också. Grandiosa här någonstans. Ja, Findus. Findus, kolla Findus. Spågarna, sour cream, klassiska när man kan plocka. Ja, gifflar. Gifflar. Kattmaten. Det här är ju fan. Oh my god, jag hoppas de behåller. Pommack! Jajamän, baby. Det här är ju ballt. Kolla på skogen. Alltså, jag får typ såhär. Ah! Stockholmbussen, mannen! Kolla på den här bussen. SL, baby. Kolla på den här mitten. Allting i Sverige, det känns så jävla bra. Jag vet, det känns som att jag har varit. Jag känner mig hemma nu liksom. Det känns som att jag har varit här förut. Kan man gå upp här? Nej. What? Sniper här. Cooper är bästa som hänt hittills. 100%. Åh, jävlar, du bara sitter och flyger. Vad försvinner. What you do? Men vad är det för min skog? Ut! Annars kommer Heineken att ta dig.